Tjenare, Kalle Wetterlund. Det var faktiskt hemskt länge sedan man hörde dig tuta gammal hederlig dixelen. Ja, det var ett litet tag sen sist. Ja, det förstår jag. Kom förbi här ute på gatan och sen hörde jag den här gamla hederliga fina dixelanden. Så jag måste killa in och titta efter vad det var för som spelade. Mm. Och jag blev ganska snopen när jag såg alla bekanta ansikten här. Hur kommer det sig? Vad gör ni? Ja, det är ganska lustigt det här. Om ålder att döma. Man får ju inte spela dixeland efter man är 18, 19, 20 år antar jag. Men ett par av oss kunde tydligen inte sluta med det. Så att vi har samlat ihop oss ett par veteraner och så kanske jag, för att fullt så gammal är jag inte som de andra. Nej. Och börjat på nytt igen. Vad kallar ni bandet? Vi kallar oss för Easy Riders. Vad jag kan se så är det bara gamla skolbandsmusiker med här. Det stämmer nog, eller rättare sagt, vi var det från början, men nu arbetar vi civilt allihopa. Och vilken typ av dixieland spelar ni? Dixieland, det får inte säga, det är ett fult ord i det här sammanhanget. Vi räknar det hela som New Orleans jazz istället, det tycker vi passar lite bättre mot vad vi försöker spela. Modell Bank Johnson, Oliver, kanske tidigt Armstrong. Det kanske är riktigare det. Ja, så ska det låta. Och vad är det för gubbar du har med dig? Där har vi Albrecht von Konow, pastor Konow, på trummor. Han var med i Bunta Horn, han var med i Gravol, så där 46-47 från början. Eddie Grottis Andersson på bas, också Hepcats från början, 46 alltså. Och sedan har vi Åke Edenstrand på piano. Han är inte ordinarie, utan där har vi egentligen Gösta Stenström, som också förresten var Hepcats första ordinarie pianist. Sedan har vi Janne Gellerol Källström på sopransax, Black Bottom Stompers och Midnight Stompers kommer han från början. Mm. Göran Holmberg, han har figurat lite här och var också, står väl Creepers bland annat. Och sedan jag på Connett förstås. Spelar ni bara för att det är kul här? Vi spelar uteslutande för att det är roligt. Men ni dyker upp på Nalen lite då och då kanske? Ja, det är vi ett par gånger i månaden. Ja. Är det svårt att få jobb? Dessvärre måste jag säga det. Kan vi säga glansdagen omkring 50 och sådär, det är slut för länge sedan. Men det verkar som om det skulle ta och sätta lite fart igen. Du tror inte att Vixen är utdöd på något vis? Nej, jag tror absolut. Den kommer? Det kommer igen. Du tror inte vi får höra mer? Hörru du, ja, vi ska ju sätta igång med en låt till. Vad kul. Ja, då. Du kan stampa in igen så länge.